Nej men hejsan, jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på brandväggsreglerna igen. När vi skapar brandväggsregler för våran server så är det ju både inkommande och utgående trafik som vi behöver godkänna i vår brandvägg i vår IP-Tables brandvägg. Jag tänkte vi skulle ta och gå igenom lite grann om vad för trafik som vi behöver godkänna. Och tanken är att Default-policyn är alltid dropp, så alla regler vi säger är regler som accepterar paket att komma in till vår maskin eller gå ut ifrån maskinen. Det finns tre stycken kedjor som vi behöver tänka på. De kedjorna heter input, output och forward. Forward, den behöver vi faktiskt inte tänka på. Forwarden använder vi när vi skickar paket från ett nätverkskort vidare ut på ett annat nätverkskort. I vårt fall så är det ju bara en server som vi har och den här servern vill vi då hantera vad det är för någonting som kommer in och går ut på. Så forwarden, den struntar vi de två kedjorna som återstår är input och output. Input är trafik som kommer till den virtuella maskinen och output är trafik som går från den virtuella maskinen. Trafik som går till exempel till nätet. I vårt fall så ska vi ha default policyn på de här kedjorna satt till dropp. Drop betyder att vi släpper paketet och inte bryr oss om det mer helt enkelt. Det finns en alternativ som heter Deny som betyder att man berättar tillbaka till avsändaren att nej det gick inte. Drop på andra sidan, den bara släpper paketet och bryr sig inte mer om det. Nu ska vi göra en del regler här och till att börja med så i grönt i bilden här så har jag sagt att Loopback är lika med okej. Loopback-interfacet är det programvaruinterface som vi normalt sett inte använder oss av internt i datorn och andra sidan så används det en hel del. Om du till exempel har mysql och pop som pratar med varandra så sker den kommunikationen över loopback interfacet, det här interfacet. Allting som går via det här loopback interfacet vill vi säga är okej, okay. så både inkommande och utgående trafik på loopback interfacet är per default okej okay att eh, köra helt enkelt. Jag tänkte vi skulle gå och ta igenom alla andra saker som vi behöver okeja. Till vänster i bilden har vi våra inkommande regler. De som går till inputkedjan, de som är accepterade på inputkedjan. Och till höger i den orangea delen kommer vi sedan att prata om utgående trafik. Nu ska vi se här. Vad är det för saker som vi behöver? Till att börja med. Alla paket som tidigare har okejats är okej. Okay. Det betyder det att om du får en ström av exempelvis webbpaket mot dig så är det bara det första paketet i den serien som vi behöver göra ett accessbeslut på. Vi behöver säga accept eller deny på den första paketen. Och resten av paketen i strömmen är okej okay helt enkelt. Så allt som tidigare har okejats är okej okay även i fortsättningen. Det underlättar lasten om inte annat en hel del på den här. Okej. Okay. Vi vill kunna köra SSH på vår server. Vi vill kunna logga in med SSH så vi behöver lägga till en TCP-regel för port 22 som tillåter SSH-trafik inkommande. Vidare så behöver vi tillåta även port nummer 80 och kompisporten nummer 443 för att tillåta inkommande vanlig webb och HTTPS-webb som kommer in till maskinen. Slutligen så vill vi att man ska kunna pinga till den här datorn. Man ska även kunna skicka ett svar tillbaka och berätta att man faktiskt svarar på ping. Ping är ICMP trafik och vad det gäller ICMP-trafik så kan man då tillåta det finns många olika typer av ICMP-trafik. Nummer åtta är det som vi kallar för ping och nummer elva är det som vi kallar för pong eller echo reply. Så man brukar ofta säga ping och svaret är en pong i ICMP-typ nummer åtta. Och i Sempertyp nummer 11 är den som kort tillbaka. 8 kommer in och 11 skickas tillbaka. De vill vi också tillåta så att man kan pinga maskinen och vi kan svara på ping också. Det där var alla de gröna reglerna eller alla de blåa reglerna. Det är trafik som är tillåten för input helt enkelt. Man kan ju tänka sig att vi inte behöver någonting för output, men det är inte riktigt sant. Vi behöver en del saker för att tillåta trafik även för output och de tänkte jag vi skulle ta nu. Till att börja med, som tidigare, all trafik som tidigare har blivit godkänd är godkänd även nu. Om någon skickar till exempel en lång webbsession bestående av tusentals paket så är det bara det första som vi gör ett accessbeslut på. Alla de andra säger vi är okej okay, eftersom det första paketet i strömmen var okej. Okay. Det är de här Established och Related som vi pratar om där. Det är det som säger att det här paketet är en del av en större ström. Nästa grej. TCP-port nummer 80 och TCP-port nummer 443. Ja, varför ska man behöva det? Vi surfar ju inte ifrån vår virtuella maskin. Det gör vi faktiskt när vi kör en uppdatering av systemet eller när vi hämtar hem ett nytt programvarupaket för att installera på systemet. Det här sker över webbportarna 80 och 443. Så för att vi ska kunna installera paket på vår dator så måste vår virtuella maskin kunna prata de här två portarna som utgående trafik. Om vi hämtar hem ett paket så skickar vi från vår virtuella maskin en förfrågan ut på nätet. Så av den anledningen så behöver vi tillåta även utgående trafik på port nummer 80 och 443. Lätt att glömma av är att tillåta UDP port nummer 53. Vad är det som sker på UDP nummer 53? Där sker alla DNS-förfrågningar. Låt oss säga att du på din virtuella maskin skriver ping sunet.se. För att veta vad sunet.se är så behöver vi göra en DNS-uppslagning på sunet.se för att få reda på vilken IP-adress som sunet.se har. Vi kan inte köra en sån här DNS-uppslagning om vi inte har tillåtit UDP-port nummer 53, det vill säga tillåtit DNS-trafik att gå ifrån vår server och ut på nätet. För utgående trafik så är det två små grejer till som vi behöver. Vi behöver tillåta naturligtvis ICMP-typerna 8 och 11 så att vi från vår virtuella maskin kan skicka pingförfrågningar och svara på pingförfrågningarna. Så kort och gott, de här reglerna är de regler som vi behöver på våran brandvägg. Ofta så tänker man sig kanske inte att man behöver någon direkt regel för exempelvis utgående trafik, för vi ska ju inte göra någonting direkt från servern i alla fall. Men jojomensan, det behövs för att vi ska kunna använda DNS och för att vi ska kunna installera paket och uppdatera oss så behöver vi även tillåta en del utgående trafik. Så på det stora hela det där är de sakerna som vi behöver för att kunna köra våran virtuella maskin och hoppas att det där klarnade upp lite grann nu. Så tack för mig.